Hasse Backe, gratulerar. Tack så mycket. Hur var det att se Esposito idag? Ja, kanske bättre än på länge. Framförallt värmningen där han, vad ska vi säga, bockade lite med skallen och så vidare och såg betydligt lugnare ut. Det är ett gott tecken för den här hästen. Ja, det är det. Han har ju stuckit iväg och blivit ganska så het. Även om han har klarat det några gånger ändå, trots enorma öppningar, så är det här ju mer positivt. En derbyfinalist, vad är planen och tanken med honom? Han startar nu, ska han fortsätta starta på eller ser det ut? Väldigt osäker. Det brukar väl vara så när man har häst hos Nurmos. Då får man avvakta och se vad som händer. Ja, men stort lycka till framöver och kul att se honom så här idag. Grattis! Tack så mycket.